jobba. Innan videon tänkte jag visa vad som fanns i februaris glossybox. Det här blir ingen unboxing för jag redan öppnat den. För att jag visste att jag inte skulle kunna spela in den här videon på ett tag. Så då ville jag öppna den. Men jag tänkte ändå visa vad som finns i. Så februariboxen såg ut så här. Superfin. Lite så här Alla hjärtans dag tema typ. Jag tycker i alla fall att den här förpackningen är supersöt. Och man fick även 6 grejer i den här boxen. Man brukar bara få 5, men man fick en extra grej. Så vi kan börja med extra grejen, vilket är dessa. Det är en likerolask och jag hade redan smakat de här och jag tycker de är supergoda. Så det var verkligen jättekul att vi fick ett paket. Jag tycker hittills att det här är den godaste likerolask-smaken som finns. Så, yes! Ja, jag kan ju se att de här kostar 10 kronor. Så, ja. Sen fick jag en produkt från Garnier. Och det här är deras Nordic Moisture Match. För normal hud. Och det är alltså en fuktkräm som ska tillföra fukt i 24 timmar. Det här är originalprodukten. Det är 50 ml och den kostar 75 kronor. Så där ser den ut. Nu köpte jag precis en moisturizer från Benefit. Men då har jag 2 nu. Själva krämen är lite så här ljusblå och luktar typ vanligt. Nästa är från Fairy och det är ett läppglans. Och det här ska lukta godis och ge en glansig effekt på läpparna. Jag känner ingenting. Men det luktar inte godis. Antingen är jag förkyld. Eller någonting sånt, för att jag känner inte att det här luktar godis. Besviken jag blir. Men ja, det är ett vanligt läppglans. Och det här är originalprodukten och den kostar 99 kronor. Från Fairy alltså. Nästa produkt är från Anatomicals och det är en Puffy The Eye Bag Slayer Wake Up Under Eye Patches. Det är en liten förpackning med 3 sådana här i, men jag har redan använt en. Och alltså det var så äckligt. Alltså det kändes, alltså det var så slimigt. Alltså det är typ så här plåster, jag vet inte om ni ser. Men det är så här typ vita plåster som man bara sätter under ögonen och de är så slimiga. Alltså de är Jag känner inte att de gjorde någon skillnad, eller jag såg inte att det blev någon skillnad, men jag har inte så här hemska mörka ringar under ögonen, så att jag vet inte. De här ska i alla fall reducera fina linjer och minska svullnad och så här reducera mörka ringar. Och originalprodukten kostar 75 kronor styck. Så jag antar att man köper ett paket med 3 sådana här i för 75 kronor. Nästa är från Hot Makeup. Och det är ett nagellack i färgen Passion. Det här är orange och jag tycker inte om orange så mycket faktiskt. Men jag har hört att det ska vara väldigt populärt nu till våren. Så jag får försöka hoppa på den orangea trenden även fast det inte är min favoritfärg. Och det här kostar 49 kronor. Nästa produkt är från Nougat London och det är ett Sparkling Body Shimmer. Och det är en produkt som ska ge lyster till din hud och det är en återfuktande och skimrande gelé för kroppen. Och originalprodukten är 250 ml, det här är bara 100 så det här är inte fullstorleken. Fullstorleken kostar i alla fall 249 kronor och det här är i Cherry Blossom. Det luktar väldigt blommigt. Ja, väldigt blommigt. Så den här ska alltså ge lyster till huden. Så jag kan hälla lite på baksidan av min hand. Så. Jag vet inte, jag ser inte att det skimrar någonstans. Det var ju lite weird. Det var den skimrande body-grejen. Det var de produkterna jag fick i februaris glossbox och jag tycker att produkterna verkar superbra. Dock är jag besviken för att det här luktar inte godis och det här blev inte ens skimrigt på mig i alla fall. Jag får testa det lite mer, men inte så här första intrycket så var det inte skimrigt. Det var den här videon. Hoppas ni tyckte om den, så hörs vi nästa. Hejdå!